glöm inte att... glöm inte att subscriba, gilla och kommentera. Hej! Oh my god, det är liksom inget fokus på henne nu. Hej! Hej! Gud! Nej, du är ljuset från bussen. Du är väl lite bättre på att vlogga än vad jag är, eller? Nej, jag har inte på att vlogga. Hej, Youtube! Hej! Hey. Våning tre. Ja. Du! Här är liksom Kim K. Oh my god. Det är liksom vår favorit. Eller hur? Take a picture. Hej! Vad tycker du om min plats? Den här din. Jajamän. Nu är det för ljust också. Det här är min plats. Men gud, tycker du på den här hållet? Det här skulle jag lätt kunna komma. Ja, med Vickan också. Här är mig! Hej! Johanna! Från Hem TV! Men du är ju en av de sista profilerna i Ex on the Beach. Mm. Det är så kul att du är här. Och idag ska vi leka en lek som jag kom på. Det är lite så här oklart, men jag tänker att vi bara kör. Det man ska göra då är att man får varsitt olika papper då. Och så får man... Det här är liksom som sanning eller konka, fast utan konka. Vilket alltså, är bara sanning. Exakt. Du får fråga mig, du får skriva liksom vilken fråga du vill på de här som du frågar mig. Och du kan vara om en kändis som jag vill intervjuat eller om mig, alltså du vet vad som helst. Mm. Och jag frågar dig vad som helst om programmet, om... dig, om Ben, oh, whatever liksom. Mm. Okej? Okay. Är du med på detta? Och sen får, vi se. Får man dra frågor liksom från varandra. Ja. Är du redo nu? Nu börjar vi skriva då. Du får den här. Ja, men ska jag sätta? Ja. Jag kommer ha lite dirty. Ja, okej. Men jag med då. Nej! Härma sig inte! Jag ställer lite svårare frågor här nu. Okay, ja. Men det är kul. Det får det vara. Ja, det får det vara. Ja. Nu ska man då dra varsin från varandra, okej? Okay? Okej. Okay. Du börjar eller? Nej, du får börja. Om du fick välja en deltagare ur Ex on the Beach som aldrig skulle fått vara med, vem? Alltså om du skulle få ta bort en nu så här efterhand. Mm-hmm. Från min säsong eller allas? Det är från din säsong såklart. Du skulle fan varit Joel. För han gjorde Josefin så ledsen inne i huset. Hon var ledsen i en sån lång period efter det som hände i senaste avsnittet. Vilket förstörde väldigt mycket för Josefin inne i huset. Så då hade jag väl skickat ut han för den anledningen. För att Josefin inte fick visa sig själv 100% utan bara visa när hon var ledsen. Vad var det han gjorde mot henne för de som inte har sett? Han dumpade Josefin. Och blev dykt till Amanda istället. Ja, det är lite taskigt faktiskt. Ja, det, det var faktiskt lite taskigt. Det var, fanns ju anledningar, absolut. Men jag tyckte att det blev till en överdrift. Jag vill inte göra det! Alltså, ni är så jävla roligt. Jag ska läsa dem. Åh, vad jobbig du är. Av alla kändisar du intervjuat, vilka eller vem skulle du vilja ta hem efter en efterfest? Jag har faktiskt intervjuat väldigt många. Jag har intervjuat alla typ så här Paradise deltagare, alla Ex on the Beach. Jag har intervjuat typ Persbrandt, jag har intervjuat Skam William. Gud, jag har träffat Skam William. Vad skämtar du? Jag sov en natt hos honom. Ja, nej, jag ska. Nej, men jag sov en natt på Grand Hotel. Då skulle jag checka ut. Sen så kom det två killar som ställde sig bredvid mig. Och min väska står liksom i vägen. Så jag bara, ursäkta, ska jag bara ta mig. Så jag puttar bort de här två killarna med min hand så här. För ska jag ta min väska. Sen så bara, så ser jag att hon tjejen i receptionen bara håller på så där och jag bara, men gud, typ så här, har hon på med? Du bara, så kände jag inte. Verkligen, jag bara, jag har inte så mycket följare, typ så här. Nej, men och sen så bara tittar jag så här runt som bara, har jag nyss puttat på Skam William? Alltså så här, wow! Så jag bara, jag måste ut härifrån. Så jag sprang ut från och bara satt på golvet såhär. Alltså what the fuck, är du putta på Skam William? Jag vet inte, förlåt. Okej, okay. Vad tycker du om Ben och Nickys nya kanal?
Har du en ny kanal? Har du missat det nu? Hallå? Det där har jag, det måste jag nog ha missat. Ja, för Ben och Nicky, eller Ben ändrade ju kanal på, namn på sin kanal till Ben och Nicky igår typ. Mm. Så nu ska de ha den tillsammans. Det har typ varit den största snacksen på YouTube under använder senast liksom dagarna typ. Okej. Okay. Jag har sett några vloggar när Nicky har varit med. Jag har inte sett alla, men hon är ju duktig på det. Det gör hon ju. Anledningen till att jag frågar dig är ju för att du är ju Bens ex och ni har också varit tillsammans väldigt länge medan han höll på med YouTube. Mm. Och nu är ju han tillsammans med Nicky och vill ta med henne in i kanalen liksom, för att de ska göra en parkanal då. Mm. Alltså, vad tänker du kring det? Alltså, du och Ben snackar aldrig om att ni skulle döpa kanalen till Ben och My. Jo, det var väldigt mycket snack om att vi skulle göra också så. Men jag ville inte det. Alltså jag ville inte vara med i YouTube-världen för jag tyckte att det var alldeles för grovt. Alltså mycket hat och hej och jag tyckte YouTube var en dålig plattform just då. Men han ville att den skulle heta Ben och My typ då? Nej, men att vi skulle ha liksom en kanal tillsammans eller att jag skulle göra, kanske inte en kanal tillsammans, men att jag skulle göra en egen YouTube-kanal och liksom för han tror att jag skulle tycka det var jättekul. Men jag ville inte det för att jag tyckte att YouTube var en dålig plattform. Och just då, det var väldigt mycket hat. Väldigt mycket skitsnack och allt det här med nyheter. Typ så. Det var inte riktigt min grej. Men det är ju superkul att han har hittat en tjej som vill göra YouTube med han. Det kanske var hans mål. Tror du att han kommer sakna att köra kanalen själv liksom? Eller hur tror du att det kommer påverka honom som person? Ja, jag tror att han kommer sakna att han, eller jag tror att han kommer kanske inte ångra, men jag tror att han kommer liksom vilja ha sitt eget. För att han behöver, alltså så som jag känner han, så behöver han ha någonting eget som han kan satsa på själv. Som du känner honom menar du liksom? Ja, så som jag känner honom. Så jag tror faktiskt att det kommer bli lite, att han kommer ångra lite det. Att de gjorde liksom, just hans kanal blev deras kanal. Man vill hoppas att han inte gör det. Nej, såklart att det löser att det sig liksom. Jag hoppas att det är bra och jag hoppas att han tycker det är kul. Men hur känns det för dig som ändå, för ni, det var ju inte så länge sedan ni gjorde slut. Det var ju höstas liksom. Mm. Och ni har varit tillsammans länge. Mm. Och så träffar han en ny tjej, jag vet inte, de har ju bara varit tillsammans några månader liksom. Mm. Och nu bjuder han in henne i det som kanske är det största han har, sin YouTube-kanal. Mm. Hur känns det för dig som liksom före detta? Alltså det är väl klart det känns lite så här, jaha, what the fuck, typ så här. Och allt det här med deras flytt. Och hej och hå som jag har sett, det blir så, alltså, man blir så här, ja, alltså hallå typ, men ändå så är det ju. Men hur menar du att det känns liksom? Alltså det känns typ som vi var tillsammans i 2 år och vi pratade väldigt mycket om att vi skulle flytta tillsammans och vi skulle göra det, men vi blev aldrig av för att han är den som han är. Och sen nu att de har varit tillsammans bara några månader och de redan flyttat ihop, det blir så här, what the fuck. Alltså det är bara så här, what the fuck moment, men det är inte så att jag sitter och bara. Men liksom, för många kanske då tycker så här, om de kollar på den här videon sen så kanske de tycker bara, ah, men ni är bara avundsjuk när hon säger så. Finns det någon avundsjuka i det liksom när du säger detta? Nej, jag är absolut inte avundsjuk. Jag är jätteglad för Bens skull att han har hittat tjejen som uppfyller alla hans önskemål liksom. Och jag lever ju mitt liv liksom. Jag lever ju det jag vill leva nu på riktigt. Och jag har ingen som begränsar mig liksom. Så jag slår för hans skull faktiskt. Ingen av sjuka. Åh, oh, men det är jätteviktigt. Vad härligt, verkligen. Nu måste vi göra en subscribe-grej igen då. Okej. Du är duktig på det här. Okej. Nu! Glöm inte att subscriba, gilla och kommentera. Och följ mig på sociala medier och dig på sociala medier och hem på sociala medier. Och alla på sociala medier, bara följ! Alla som följ! Bredvid, endast bara kärlek. Endast bara kärlek, inget hat. Nej, du blir irriterad. Fy. Usch. Vi vill kunna intervjua alla människor överallt och det ska inte vara någon konstighet. Okej? Okay? Ja. Fy. Bra. Fy. Puss. Hejdå!